Björn Westerström, Robin Jansson har varit en snackis, vara eller icke vara i Allsvenskan 2019. Vad nytt finns att säga? Vi är överens med Orlando City om en permanent transfer. Så att, det blir väl icke Dora vara på det frågan. Inte helt optimalt kanske så här tätt in på Allsvenskan, Svenska Cupen, viktiga matcher. Hur väl rustade står ni där tycker du? Nej, det är klart att vi har väl inte sett ut som VM-guld. Det skulle jag ljuga och säga om jag sa. Så det är klart att allting påverkar. Det är så. Sen att det är en enskild spelare i form av Robin som inte heller har spelat så där jättemycket i cupen ska man väl säga. Så att, det är klart att den spelartrupp vi har idag, den hanterar de utmaningar som ligger en eller två veckor fram i tiden. Det är vi jävligt trygga med. Sen så är ambitionen att vi ska ha in en spelare till som inneback. Hur detaljerad kan du vara i överenskommelsen med Orlando City vad gäller Robin? Vad har ni kommit överens om? Nej, överenskommelsen handlar ju rent krasst om att han ska spela för dem och inte för oss. Och sen får vi vad vi tycker är ganska bra betalt för det. Framförallt i förhållande till vad vi köpte Robin för ja, det är väl mindre än, ja, det är väl en 11 månader sedan ungefär som det blev aktuellt. Så att den ekonomiska utväxlingen är ju helt fantastisk, precis som den sportsliga. Vad det gäller Robin. Och det är klart att det är ju en saga i sig. Sen så kan man ju alltid då fundera över var hade den sagan fortsatt. Och det är väl den värderingen man får göra tillsammans med spelarens egen vilja såklart. Han har ju varit tydlig med att han vill göra det här. Och att det är det som är hans önskan. Och då får det ställas mot att möjligtvis då spela ut ett avtal eller vad det kan vara för någonting och effekten vi skulle kunna få det i förhållande till effekten vi kan få av de pengar som vi kan nu investera i någonting annat. Sagan Robin, han har gjort ett 30-tal tävlingsmatcher för klubben. Hur ser du på det avtrycket som han ändå har hunnit sätta på AIK? Ja, det är ju förvånansvärt starkt, men det blir ju så när man liksom lyckas träffa rätt på vissa punkter. Och jag tror att hans uppenbarelse har passat väldigt väl in i AIK 2018. Så det är bara att vara glad och tacksam att man har varit med och uppleva den perioden när Robin har varit här. Vad kan du säga om eventuell jakt på ersättare då? Den har vi hållit på med ett tag. Det är klart att det här har ju varit, som du inledde med, en fråga som har levt under ett bra tag. Så att vi jobbar hårt för att hitta det vi söker i förhållande till vart vi vill någonstans med både vårt försvars- och anfallsspel.